Välkommen till Västra Fågelviks kyrka. Söndagen som ligger framför är den 22 söndagen efter trefaldighet och tema för dagen är frälsningen. Vi ska läsa evangelietexten från Johannes evangeliet, det 12 kapitlet, verserna 35-43. Jesus sa: ännu en kort tid är ljuset bland er. Vandra medan ni har ljuset, så att mörkret inte övervinner er. Den som vandrar i mörkret vet inte vart han går. Tro på ljuset medan ni har ljuset, så att ni blir ljusets söner. När Jesus hade sagt detta lämnade han dem och var försvunnen. Trots att han hade gjort så många tecken inför dem trodde de inte på honom. Ty profeten Jesajas ord skulle uppfyllas: Herre, vem har trott på det vi fick höra, och för vem har Herrens makt uppenbarats? De kunde inte tro, ty Jesaja säger också: han har förblindat deras ögon och förstockat deras hjärtan, så att de inte kan se med sina ögon och förstå med sina hjärtan och omvända sig och bli botade av mig. Detta sa Jesajas därför att han såg hans härlighet, och det var om honom han talade. Ändå kom också många i rådet till tro på Jesus. Men med tanke på fariseerna ville de inte erkänna det för att inte bli uteslutna ur synagogan. De älskade äran från människorna högre än äran från Gud. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Vi ber dagens bön. Gud, du är som en fader och en moder för oss och samlar dina barn, som hönan samlar kycklingarna under sina vingar. Ge oss ömhet och tröst så att vi håller ut i hoppet. I Jesu namn. Amen.